Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Den norska serien Skam är en serie som blivit oerhört populär på väldigt kort tid. Om du lyckas missa den så avundas jag nästan dig. Jag har seriöst tappat räkningen på hur många gånger mina vänner och bekanta nämnt serien och hur jävla mycket skit relaterat till det som kommer upp i mitt Facebookflöde. Vilken skamkaraktär är du? Gör det här testet! Bör du också prata norska efter att ha sett Skam? Kolla på den här skitroliga sketchen jag spelade in på min mobil på 5 sekunder. Och här är 10 saker du måste veta om Skam-skådespelarna. En av dem har en liten katt. Jag har inte sett serien och den kanske är bra. Men snälla, sluta! Och som man kanske tror, men det är inte sant, hon är inte tillsammans med han som spelar Jonas i verkligheten. Nej, man kan kanske inte önska det. Bara fucking sluta, okej? Okay? Den här skamhysterin har gått så pass långt att SVT har skapat en sida på SVT Play där de samlat alla serier de har rättigheterna till som ens är lite lika Skam. Serierna som de gör skamlös reklam för är hashtag hashtag, som nu är en av de dummare titlarna någonsin, Boys och slutligen Portkod 1321 som jag recenserade för 2 år sedan. Tro det eller ej, men Portkod har nu i hela skamhypen faktiskt blivit ganska populär i Norge. Men vad tänker du om att serien börjar bli väldigt populär i Norge? Jag tycker det är fantastiskt. När jag var i Oslo var det folk som kom fram till mig och bara hej, jag älskar Portkod så himla mycket och det var helt fantastiskt. Jag blev jättechockad. Antagligen för att de väntar på den fjärde säsongen av Skam och behöver något liknande för att fördriva tiden. På samma sätt som folk börjar kolla på Shannara Chronicles medan de väntar på nästa säsong av Game of Thrones. Vilket är ett stort misstag. Gör absolut inte det. Tack vare det här uppsvinget i popularitet är ju det här ett perfekt tillfälle att ta sig en titt på Portkod 1321s andra säsong som de döpt till Portkod 1525. Ny port, ny kod, nya känslor. Cool trailer och så, men det där namnbytet är inte så smart som ni tror. Ingen tycker det är kul att memorera portkoder, speciellt inte en portkod som man bara kommer använda om man mot all förmodan ska prata om den här serien. Så det är ju en skitbriljant idé då att tvinga oss memorera en till fyrsiffrig kod som vi aldrig kommer fucking använda. Ny port, ny kod, nya situationer där man glömmer vad den där koden är och måste googla fram det. För att sammanfatta den första säsongen, portkod 1337 eller whatever, så handlar det om Agnes och Steph som till en början hatar varandra, men som efter en buddycop-liknande story ser hur lika de egentligen är och blir vänner för alltid. En väldigt simpel story som knappast kräver någon fortsättning. Men seriens fans tjatade och de fick vad de ville. De tjatar fortfarande om en tredje säsong, men jag tvivlar på att det kommer att hända. Till den andra säsongen har de verkligen försökt höja dramatiken till en helt ny nivå och försöker tackla så många allvarliga ämnen samtidigt att det faktiskt bara faller ihop. Så låt oss börja glo på portkod 1525 och ta reda på vad det är för skit folk desperat kollat på medan de väntar på nästa säsong av ungdomsseriernas Breaking Bad, Skam. Portkod 1525 sparar inte på krutet och försöker vara edgy innan det ens gått en minut. Vi hinner nämligen både få ett upp- och nervänt långfinger och ett erotiskt stön. Jävlar vad edgy. Om de fortsätter den här takten kommer väl Hannes kassaband att börja spela dödsmetall. Den typen av dödsmetall där det är obligatoriskt att dricka grisblod på scen och skrika I fuck like a beast. Det vill säga att stönet kommer från Steph som har sex med Igor som hon blev tillsammans med i slutet av förra säsongen. Men deras myspys tar en pinsam vändning när Igors mamma knackar på dörren. Vi kommer! Men vi ska bara komma först! Vi har varit ihop i snart 3 år och du är 18 år. Och det här är biten där vi klumpigt uppdaterar tittarna om hur lång tid det gått sedan den förra säsongen. Aha. Tror hon fattar. Men hon tror liksom att jag och mina kompisar fortfarande leker. Ah, så ni har tagit steget och kallar det för hänger istället. Du Igor, när man träffar sina polare för att hålla på med sitt största intresse, Biker Mice from Mars-figurer, då leker man fortfarande. Men låtsas hon definitivt att det kommer ta slut. Va? Hon tror inte att du gillar mig på riktigt. Hon tror bara att det är någon säger. En fas typ. Aha, alltså vilken jävla förälder säger så. Du vet den där tjejen du är så jävla kär i. Jag bara känner på mig att hon egentligen hatar dig. Det kommer aldrig göra slut med dig, även om det skulle kännas fel mellan oss. Det där är ju också bara så jävla korkat. Jag skulle aldrig göra slut med dig. Inte ens om vårt förhållande går helt åt helvete. På vilket sätt skulle det vara en bra grej? Detta är dock bara intvingad foreshadowing till att de kommer göra slut. För när någon säger, vi kommer aldrig göra slut i de första minuterna av en film eller tv-serie, är det en ganska tydlig indikator på att de kommer göra slut. Under tiden som den här rafflande scenen har pågått så har Agnes suttit på dass.
Eller nej, hon har plankat. Nej, inte den typen av plankning. Det utspelar sig inte fucking 2011. Agnes har tydligen blivit ett riktigt träningsfreak sedan den förra säsongen. Hon har till och med en träningsdagbok där hon skriver in viktig data som Steph är så kär. Vänta, så det här är alltså bara en vanlig dagbok? Så det enda som hände i hennes liv den 26 fjärde var att hon tränade och sov jättedåligt. Det måste ju verkligen ha varit en fantastisk dag. Vilken tur då att hon skrev ner vad som hände så att hon aldrig glömmer det. Men innan hon hinner skriva in hur många double dream hands hon gjort idag börjar brandvarnaren pipa. Tydligen är det hennes mamma, Ica Basic Carola, som försökt baka bröd. Ta en, de är alldeles varma. De är helt brända. Här ska de då understryka det som de etablerade i den förra säsongen, att hon är en värdelös mamma. För kan man inte baka perfekt frasigt bröd, ja då kan man ju lika gärna skänka sina barn till ett jävla barnhem och skära ut sina fucking äggledare. Mamma, är det nötter här? Mamma, jag är nötallergiker. Men vadå, är du det fortfarande verkligen? Jag trodde din nötallergi bara var en fas. Agnes går därifrån, knappt påverkad av sin nötallergi, för att möta upp Steph. Jag kommer, förlåt, det var min mamma. Hon gav mig typ en så här nötbulle till frukost. Tror du inte nötter? Jag vet! Min hals borde vara uppsvullen som fan nu, men den här scenen var ju mycket lättare att filma så här. Det här replikskiftet tar de med för att visa hur starkt deras vänskap har växt sig under de 3 åren som vi tittare har varit borta och styrka att det går tid. Faktiskt inte ett jättedåligt sätt att visa det på. Definitivt bättre än... Vi var ihop i så här snart 3 år och du är 18 år. Fast det var ju inte särskilt svårt att slå. Agnes börjar snacka om att Steffs liv är perfekt för att hon är kär i Igor och lycklig hela tiden. Säg en grej med ditt liv som är jobbigt. What? Går du bra eller? Okej, en grej. Det blir idag som jag och Igor går hem till mamma. Så vänta, de har varit tillsammans i 3 år. Och Igor har fortfarande inte träffat Steffs mamma. Visst, hon har ju suttit på mentalsjukhus, men hon är ju knappast fucking Hannibal Lecter eller något. Steff provar sin studentmössa, för hur ska de annars finna att de nu går på gymnasiet? Och när de ändå gör det, slänger de in lite mer intvingad foreshadowing. Vänta, kolla. Det är så jävla typiskt. Fast jag kan sätta dem på huvudet innan mösspåtagningen. Det blir jättemycket otur. Skitsamma. Vänta, är det där ens en grej? Det är sagt att det ger otur om man tar på sig den tidigare. Det är därför mycket viktigt att man håller mössan i handen ända tills ni blir tillsagda att ta på er mössorna. Okej, det är det tydligen. Vem fan har kommit på det här bullshitet? På vilket sätt skulle det vara mindre otur om man tar på sig mössan när man officiellt får göra det? Du har tagit studenten. Du kommer vara miserabel och arbetslös när fan du än tar på dig den där mössan. Efter att de sagt hejdå till varandra går Steph till en teateraudition, för hon är tydligen intresserad av det nu, och hon kör en känd monolog. Enough is enough! I have had it with these monkey fighting snakes on this Monday to Friday play! Steph, det du gjorde nu, det var väldigt fint. Nej, hon kör en monolog från Notting Hill. Och det ger en av någon anledning en plats i deras teaterföreställning. Fan, hög standard de verkar ha alltså. Den här teaterstorien leder förresten ingenstans. Steph går på en till lektion och sen säger läraren: rollen har redan gått till en annan. Och sen är hon aldrig med igen. Fan vad lönt det var att ha med den där sidostorien då. Samtidigt får Agnes tillbaka ett prov som hon nästan har alla rätt på, men hon är inte nöjd. För inte nog med att hon är ett träningsfreak, hon är också besatt av att få högsta betyg i alla ämnen. Fråga 7. Mm? Vad skulle man ha gjort för att få alla 4 poäng där? Agnes, varför jobbar du så hårt? Kan du inte bara ge upp? Du kommer ändå aldrig få alla rätt. Vad ska du bli när du blir stor? Jag menar. Den här scenen ska väl vara någon typ av kommentar på hur mycket press det är på ungdomar och att det är svårt att veta vad man vill i livet, speciellt i den åldern. Men frågan är ju då om de kommer utforska det här vidare och ge oss någon djupare insikt i slutet av säsongen. Nej, det kommer de inte. Så varför var det här ens med? Efter Steffs audition går hon och Igor för att hälsa på Steffs psykiskt sjuka mamma. Hej mamma. De glömde tydligen att lägga på musiken i bakgrunden här. Hej mamma. Hej. Tänkte bara att man kanske fick göra det lite tydligare att hon sitter på mentalsjukhus. För jag menar, annars kunde man ju missat det. När de kommer in i lägenheten ser det ut som att mamma lagt ett pussel på köksbordet med en massa post-it-lappar. Nu introducerar vi post-it-pussel. Bara öppna lådan och post-it. Du kan lägga pusslet så här. Och så här. Och får inte glömma så här. Wow. Möjligheterna är oändliga. Ett pussel så simpelt att till och med en mentalsjuk mamma kan lägga det. Köp idag! Finns i alla välsorterade byggaffärer. Men Steph hinner inte ens lägga märke till alla post-it-lapparna innan hennes mamma säger att hon slutar ta sin medicin och det blir dålig stämning. Men då, det kanske är lika bra att vi kommer någon annan dag. Nej. Men vem ska nu hjälpa mig med post-it-pusslet? Steph går direkt efter det här fiaskot till sin mösspåtagning.
Och när jag säger direkt efter så menar jag verkligen direkt efter. Steffa, får du ställa hård mot henne? Ja, jag drar till mässbetagningen nu. Så även om det inte hade blivit dålig stämning hade inte Steff kunnat vara kvar där särskilt länge. Alltså, varför bokar hon in ett besök hos sin mamma samma dag som hon har fucking mösspåtagning? Skulle hon bara lämnat Igor där själv eller? Alltså, hur fan tänkte de? På mösspåtagningen råkar Agnes spilla lite öl på en äldre kille som hänger i parken. Den här serien gillar verkligen meet-cutes. Både här och i förra säsongen har Agnes ett pinsamt första möte med sitt framtida love interest. För ja, det här är såklart hennes love interest i den här säsongen. Om ni inte redan har fattat det. Alltså du, jag dör på att jag är så himla pinsam. Inte lika pinsamt som att killen först kastar iväg plastmuggen och i nästa bild så står den fortfarande kvar. Bra jobbat där. Alltså vad är oddsen på att jag ska ramla in just honom? Vadå, vem? Du vet... Men Stefan, du vet Ola Björk, bloggaren. Och såklart är han en bloggare precis som Ebbe var i förra säsongen. Alltså kan de inte komma på några nya idéer och karaktärer eller? Men mitt i studentfirandet och det falska One Direction-sjungandet tar allt en dramatisk vändning. Steff får ett samtal och det visar sig att... Tyvärr måste jag meddela att Jessica Thorén avlidit. Varför blir hon ledsen för att Jessica Thorén har dött? Han sa ju inte Steffs mamma. Heter hon inte det eller? Nej, Jessica Thorén är Steffs mamma och hon har tydligen tagit självmord. Och jag kan ju redan nu se hur Igor kommer att reagera på nyheten. Han tar sitt liv, han begår självmord. Bara håll käften, okej? Steff sover över på sjukhuset med sin pappa och nästa dag får de ett besök av en doktor som förklarar varför de lät mamman bo själv. Vi bedömde att Jessicas medicinering fungerade och hon hade ju ett fungerande nätverk. Vad menar du med fungerande nätverk? Ja, vi var där och hon hade ju för fan fiber. Snabbt både upp och ner. Inget att klaga på. Nej, han menar såklart att hon hade regelbunden kontakt med vänner och familj. Och detta ger såklart Steffs skuldkänslor eftersom att hon känner att hon aldrig hälsade på henne. Men vilken tur då att hennes pappa ger henne... Nycklarna till hennes lägenhet. Vad bra, nu kan hon hälsa på henne när hon vill! Ja, vänta, det... Nej, det gör inte. Så hon sticker istället och hälsar på Igor, men de börjar bråka så Steff får ingen chans att berätta att hennes mamma har dött. Samtidigt sitter Agnes ovetande och stakar Ola Björk. Jävlar vad snabbt sidan laddar. Hon måste också ha ett bra nätverk. Agnes Bösen skriver i sin dagbok om när hon träffade Ola och här skriver hon att den nu ska föreställa den 1 maj. Men igår när vi såg henne skriva så var det den 27/4. De gjorde också det så jävla tydligt att allt vi fått se fram till självmordet utspelade sig på en och samma dag. Så datumet har alltså magiskt hoppat från den 27/4 till den 1/5 över en natt. Jävligt snyggt jobbat där. Plötsligt kommer Ica Basic Carola in och stör Agnes. Du, Bill och jag har gjort bovetpannkakor. Det är precis som vanliga pannkakor, fast skitäckliga. Och så fyllde jag dem med nötter också, precis som du gillar dem. Agnes går för att duscha innan hon ska käka pannkakor. För ska man käka pannkakor måste man ju se till att vara ren. Under tiden läser Ica Basic Carola hennes dagbok. Du har ju läst min dagbok, den ligger ju inte på samma ställe som den låg på dig och duschar. Är du helt störd eller? Denna jobbiga episod gör så att Agnes går för att prata ut med Steff. Alltså du, jag måste berätta sjukaste grejen. Vet du vad min mamma har gjort? Alltså hon har läst min dagbok. Och vet du vad min mamma har gjort? Dött. Men nej, Steff berättar inte att hennes mamma dött för Agnes heller. Istället säger hon att mamman reste till Indien så de kan bo i mammans lägenhet själva hur länge de vill. Det är uppenbart att Steff försöker fly från problemet och skjuta det jobbiga framför sig i och med att hon inte berättar för någon att hennes mamma har dött. Men det finns ett stort problem med den här aspekten av storyn som vi får prata om senare när vi kan prata om storyn i sin helhet. Agnes packar direkt sina väskor och de sticker till lägenheten som Agnes verkligen älskar. Man förstår ju varför. Det är så jävla bra nätverk där. Det här är så himla mysigt. Det kommer ha så många mysmånar här. Och efter det får vi en lång bild på Steff där hon ser orolig ut. Hennes mamma dog över en alldeles för lång mysmorgon och nu oroar sig Steff att de kommer göra det också. Men de klarar sig och nästa morgon överraskar Steff Agnes med en födelsedagstårta. För nu är det tydligen hennes födelsedag. Massa filmer! Oj, vilken bra present! High School Musical, Justin Bieber, Never Say Never, Bitchkram och Cider House Rules på DVD. Filmerna. Bara en av de filmerna är ens i närheten av att vara bra. Hint, det är den enda av dem som har vunnit 2 Oscar. Men istället väljer de High School Musical, den enda av filmerna som vunnit 3 Teen Choice Awards. Ett pris som är en fucking surfbräda. Och de skriksjunger med i den mest kända låten från filmen.
Men som tur är blev de avbrutna av att någon plingar på dörren och det är Agnes frånvarande pappa som kommit ända från Schweiz för att vara lite mindre frånvarande på hennes 18:e födelsedag. Så Agnes dissar Steff och följer med honom istället. Det är det här du missar nu, Agnes. Ja, det är inte mycket, men du missar det. Eftersom Agnes fyller 18 uppmuntrar hennes pappa henne till att beställa en Whiskey Street i baren och ger henne en liten present. Men vad är det för någonting? Ett löparur. Jo, jag tycker du börjar bli lite fet, så jag tänkte du kan behöva den. Vi skippar nog maten idag också. Så halsa din Whiskey Street, sen jävlar ska du fan ut och springa. Men det visar sig att pappan inte bara har kommit dit för att hetsa sin dotter till att springa, utan även för att vara en dålig frånvarande pappa, som vanligt. Så jag tänkte lite 18-årsmiddag och lite affärsmöte i ett. Han börjar ju nästan bli lite för närvarande och kärleksfull där ett tag. Agnes blir, av uppenbara skäl, inte glad. Och där kan vi bocka av ätstörningar från listan med ungdomsproblem de tvingar in i storyn. Detta problemet har de bara med på två ställen i filmen och i slutet säger Steff, och kontexten här är irrelevant för det är korkat hur som helst. Men på ett villkor i sådana fall. Att du tar tag i allt ditt. Att du kräks. Ja, jag vet. Jo, men det ska jag. Det där är på allvar den enda gången de pratar om det och hur de löser hela konflikten. Sluta kräks. Okej. Det är ett lite mer komplext problem än så om ni ska tackla det så kanske ni ska göra det ordentligt. Alltså, snälla någon. Agnes sminkar i alla fall bort spystänket och går tillbaka till baren där bloggaren Ola från parken bara råkar vara och de börjar såklart snacka. För att imponera på Ola ljuger hon om sin ålder. 22. Och säger att hon är journalist. Precis nu så jobbar jag för, du vet, Eves mode. Jaha, vad kul! Ja, men det där var ju inte särskilt smart. Hade hon istället sagt att hon jobbade på Nyheter 24 hade det ju fortfarande varit troligt när det kommer fram att hon bara är 18 år och inte kan någonting om journalistik. Ola ger Agnes sitt kort så att hon kan kontakta honom och sen klipper vi tillbaka till Steff som fortfarande sitter och kollar på fucking High School Musical. Trots att hon har sällskap i form av Zac Efron så räcker inte det och hon ringer till Igor för att känna sig mindre ensam. Men när han kommer dit så undrar han varför Steff betett sig så konstigt på sistone. Men istället för att säga att hennes mamma dött så säger hon: jag var otrogen. Varför i helvete då? Det är bara så jävla onödigt. Antagligen så är det ju för att det inte funnits mycket till konflikt kvar om hon berättat för Igor och han tröstat henne. Men detta gör ju bara så att tittaren sitter och tycker att Steff är korkad in i helvete. Det här hade dock kunnat funka bättre om de ändrat lite på storyns struktur. Men det kommer vi till senare. I alla fall, Igor stormar ut och vi klipper till nästa dag när Agnes är ute och springer med ett sjukt opraktiskt slappt linne på sig. Det ser för fan ut som att de måste rätta till det hela tiden. Alltså, det är ju träning bara det liksom. Agnes kollar sin mobil och ser att hon fått en inbjudan till en klubb av Ola. Men det är såklart viktigt att Steff inte nämner hur gammal Agnes egentligen är. Man säger ju inte till någon direkt när man träffar exakt vem man är. Nej, precis. Lite catfishing är ju alla sunda förhållanden byggda på. Senare i skolan så går Igor förbi och ignorerar Steff och Agnes. Agnes får reda på att de gjort slut och när hon frågar hur det är med Steff blir hon sur och går iväg. När Steff gått en bit får hon plötsligt ett samtal. Jag har ett erbjudande för dig. Bara idag får du sms-låna till 8% ränta. Jävlar vad vältajmat det telefonsamtalet var då. Det är nästan som att de fått reda på att hennes mamma har dött och bara: hon är svag och lätt manipulerad. Henne kan vi ringa upp och tjäna pengar på. Steff går på det mest uppenbara scam-telefonsamtalet någonsin och lånar 30 000 spänn på sms-lån. Det här kan bara sluta på ett sätt. I Lyxfällan. Det här är 700 liter energidryck. Det går inte riktigt så långt. Än, men Steff handlar kläder för 7000 och samtidigt försöker Agnes ta sig in på klubben som Ola bjöd henne till. Men hon kommer inte in eftersom man måste vara 21 om man inte har bokat ett bord. Agnes har dock inte råd med det, men gissa vem som har. Ja, jag fick studiebidraget så jag shoppade lite. Borde inte Agnes reagera på att hon inte fått sitt studiebidrag? Hur som helst, Steff betalar och så fort de kommer in är det som att ett gäng brats känner lukten av skumpa och dras dit. Fan grabbar, ska vi vaska varandra i ansiktet eller? En av vakterna ser Steff festa och reagerar som att hon har ju fan talang. Det måste du en jävel på festa. Hon festar precis likadant som de andra. Jag kan verkligen inte se vad hon skulle göra annorlunda. Vi borde ha det här varje vecka. Ja, alltså vadå, som ett jobb typ? Ja men, alltså typ ett jobb, men du får liksom ingen lön. Jag trodde inte det här var en grej som hände i verkligheten. Men tydligen finns det folk som har som jobb och festa på olika klubbar och höja stämningen.
Fucking löjligt. Medan Steffe är på arbetsintervju går Agnes för att träffa Ola. Ja, ni missade DJ. Ja, ah, vad synd. Var det bra då? Nej, det var sådär faktiskt. Ifall det bara var sådär så missade de väl för fan inte DJ. Är det din kompis? Ja. Om du vill. Vad exakt gör hon som gör så att hon är mycket galnare än alla andra? Alltså, jag fattar verkligen inte vad grejen är. Ola bjuder med Agnes på en till dejt på samma klubb som de är på just nu och de har ett litet romantiskt moment. Precis innan de ska kyssa varandra så sjunger Lana Del Rey Kiss me all before you go. Fuck you. Som det hångelproffset han är så slickar Ola henne i hela ansiktet. Och vi klipper sen till nästa morgon när Steph upptäcker att hon efter nattens äventyr bara har 137 kronor kvar på kontot. Hon lånade 30 000 och la 7 000 på kläder, så hon har alltså spenderat 23 000 sms-lånade spänn på alkohol. Inte så konstigt att hon fick ett jobb på klubben då. Kom hit varje dag och spendera 23 000. Det kan bli ditt jobb. Steph lånar 30 000 spänn till och bestämmer sig för att festa sketa. Alltså jag ska ha det så jävla kul ikväll. Men egentligen så skulle hon inte ha kul. När hon kommer till klubben börjar hon direkt jobba och samtidigt är Agnes på sin dejt med Ola. Han berättar att han är nominerad till årets blogg i Blog Awards och han bjuder med Agnes dit. Ja, sen har det precis blivit klart att jag ska starta en egen kollektion. Herrmode. Ah, nice! Jag hade också tänkt starta en kollektion faktiskt. Fast smörknivar då? The Felix recenserar Smörkniv Collection. Precis som vanliga smörknivar, fast skit mycket dyrare av ingen anledning. Jag tror det kommer bli en succé. Eftermiddagen skiter de med Steph eftersom att hon hänger med Brat som spämtar farsans pengar. Istället går de för att lyssna på ett kastband och Agnes lär Ola att hångla bättre. Bandet som spelar är Vinsten som har gjort den här seriens filmsång Luckiest Girl. Keep that dream alive! Och nästa singel, varsågoda! Ingen ville lyssna på den så vi får kasta den på vår publik. Keep That Dream Alive är på riktigt singeln de släppte efter Luckiest Girl och detta är bara en jävla plug för den. De är dock en uppenbar one-hit wonder då deras fyra mest populära låtar på Spotify alla är Luckiest Girl i olika versioner. Men ja, de kan ju Keep That Dream Alive ifall de vill. Mitt i Steffs hårda arbetsdag ringer hennes mobil. Pappa, det är ju för fan hans kort jag brukar låna varje helg. Får jag han i din mobil? Samtalet från pappan, plus att Agnes ignorerar henne, gör så att Steph blir lite nere. Det är rätt viktigt om du jobbar här att du har kul så andra har kul så att det liksom sprider sig en bra vibe. Annars är kanske ingen idé att du jobbar här. Jävlar, tänk att bli sparkad första dagen på ett sånt här jobb. Tyvärr, du festar inte tillräckligt hårt så du förlorar jobbet. I vilken annan bransch som helst så hade den meningen inte gått att uttala. Jag tror man kan använda den meningen för att testa om någonting är en bransch överhuvudtaget. Vakten tycker hon ska droppa lite E för att komma på bättre humör och introducerar henne för klubbens officiella knarklangare som deras nya talang. Påminn mig snälla om vad den talangen är. Hon är fett bra på att köpa sprit för 23 000 spänn. Riktig talang. Tänkte hon kunde bli bra på att knarka också. Liksom ta henne till nästa nivå. Steph är helt hög när Agnes träffar på henne så hon lämnar henne och går till lägenheten med Ola och nästa morgon händer det här. Dina sexiga löparben. Så det där måste varit så jävla awkward att spela in. Alltså, det är awkward att titta på, så det måste varit ännu mer awkward att faktiskt vara där. Får jag? Tugga sönder skäggbiffen på den. Men som tur är avbryts den här awkward scenen av att Steph stormar in med sitt nya entourage och slänger ut Agnes som nu måste låtsas som att hon ska till jobbet. Var sitter ni någonstans? Vi sitter vid Skeppsbron då? Nej, vi flyttade så vi sitter... Det är ett ställe som heter Ingenstans. Jag vet inte om du har varit där. Det är jävligt fint där. Det är så fint så det inte finns. Efter att Agnes varit och jobbat på sitt icke-existerande jobb är det dags för Blog Awards. Och gissa vem de möter på där om inte Eve från förra säsongen. Som Agnes också ljugit om att hon jobbar för. Hej, Eve. Kul. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Vänta, är det den skiva andarna som har bakom örat? Ja, det är väl bara jag som inte hänger med i de senaste modetrenderna. Jag har ju fortfarande ett äpple bakom örat. Senare på kvällen börjar Eve prata med Agnes och Ola. Ola har varit väldigt picky med sina tjejer i det förflutna och valt väldigt framgångsrika tjejer och sådär. Och du är ju ett totalt misslyckande, så jag tänkte, det är inte riktigt likt honom alltså. Samtidigt på Steffs jobb så blir han ombedd att festa med några äldre män i ett avsidesrum där de spelar Erik Sade på högsta volym. För alla vet ju att affärsmän i medelåldern bara festar till Erik Sade. Det visar sig att Agnes pappa är på festen och Steph råkar hångla med honom. Efter det går hon och låser in sig på toaletten och där ser hon att Agnes är på samma klubb.
Så de har blog awards på den här klubben också? Alltså, finns det bara en klubb i hela Stockholm eller? Ola vinner såklart priset på blog awards och när Agnes ska hem så träffar hon Hannes från den förra säsongen. Så du kör taxi alltså? Ja, precis. Ja, last, vet, bara ett extra knäck. Ja, det gick väl inte så bra för det där bandet. Undrar varför? Fan vad nice sommar det där var. Minns vi samma sommar eller? För som jag minns den så var den full av lögner och svek. Men vad fan, det kanske är nice i hans ögon. Hur som helst, de hånglar och ligger för gamla tiders skull. Men mest för att få in fler framtvingade konflikter. Tydligen har Agnes pappa anordnat en studentmiddag för henne och han smsar Steff och säger att hon inte borde komma på festen på grund av vad som hände kvällen innan. De ringde från jobbet precis och ville att jag skulle jobba ikväll. Sluta hantera det som att det är ett riktigt jobb. Du får ju för fan inte ens lön. Vadå? Jag får ju sms-lön. Eller är det inte så det funkar? Efter mycket om och men får Agnes reda på att Steff hånglat med hennes pappa. Jag bara råkar kyssa din pappa lite. De skiljs åt som ovänner och senare på Agnes studentmiddag berättar Ica BC Carola att Steffs mamma har dött. Jag kanske inte har varit den mamman som du har behövt. Men jag finns i alla fall här. Jag lever ju i alla fall till skillnad från Steffs mamma. När man tycker att det enda kriteriet för att vara en bra mamma är att man fortfarande har en puls, då är det rätt så jävla illa. Nu när Agnes vet Steffs hemlighet försöker hon hitta henne, men hon är försvunnen. Har du sett en tjej typ 18 år, lockigt hår? Aldrig i mitt liv. Vad fan pratar de? Rött hår? Det finns väl för fan inte. Hela den här biten gör dem överdrivet skitdramatisk. Steff är försvunnen! Men de hittar henne efter ett par minuter och sen är det löst. Oj, man var ju nästan orolig där ett tag. Nu har också Agnes syster fått fylla sitt syfte i storyn. Där! Hon sa där en gång. Bara den repliken är ju värd en Teen Choice Awards uppbräda om du frågar mig. Agnes tröstar Steff och hon berättar vad som egentligen hänt. Nästa morgon sitter Igor vid hennes sängkant och får också reda på allt. Hade dock varit roligare ifall det var Agnes pappa som satt där när hon vaknade. Alltså, jag tror ändå att vi har något, Steff. Den där kyssen, den nådde verkligen djupt alltså. Nu när Steffs hemlighet har kommit ut så ska hon ta tag i sina problem. Och hon börjar med sina sms-lån. Steff, vad är de här skulderna du har dragit på dig? Hos fogden? 230 000. Nu kanske man tänker, fan, hon kommer vara skuldsatt i resten av sitt liv. Men nej, allt fixar sig genom att de säljer hennes mammas lägenhet. Så det man ska lära sig här är inte att det är dåligt att ta sms-lån, utan tar du sms-lån och det skiter sig, är det bara att sälja din döda mammas lägenhet. Och är hon inte död, då går det också att fixa. I den här scenen berättar förresten Steff att hon inte berättat för någon om sin mammas död för att glömma det själv. Vilket är en förståelig motivation som helt klart funkar. Det är dock nu vi kommer till det där stora problemet jag hintat om tidigare. Om hela den här storyn varit uppbyggd lite annorlunda hade den funkat avsevärt bättre. Hade vi tittare fått reda på att Steffs mamma dött samtidigt som Agnes får reda på det så hade storyn haft så jävla mycket mer slagkraft. För då hade man fått se Steff bete sig konstigt men inte riktigt veta varför. Då hade man inte heller suttit och varit frustrerad varje gång hon inte säger något till sina vänner om det och istället varit nyfiken på vad hennes problem är. Detta hade också gjort så att biten när Steff säger att hon var otrogen hade fungerat som ett sätt att vilseleda tittaren och sen i slutändan styrka twisten. Man måste inte visa och avslöja allt i kronologisk ordning hela tiden. Vissa stories, som den här, hade gynnats av att tittaren vet mindre. Som det är nu blir Steffs story bara ett stort jävla antiklimax. Och på tal om antiklimax, Agnes berättar sanningen för Ola och de gör slut. Det är dock sjukt odramatiskt. Jag är inte journalist. Eller 22. Men fan, jag har ju gått offentligt med dig och allting. Ska jag behöva avtagga dig alla bilder nu eller? Nu vet du. Vad tråkigt. Hej då. Hela den här storyn om att Agnes ljugit som de pushat så hårt genom hela säsongen avslutas alltså i princip. Jag ljög. Jaha, det var det då ja. Hej då. Kunde det inte hänt något mer så ska hon inte få några som helst konsekvenser för vad hon gjort? Nej, tydligen inte. På tal om inga konsekvenser, Steff har skolkat från skolan hela terminen och ligger efter så pass att hon kanske inte får ta studenten. Men det går ju inte för sig, så Agnes, som har så jävla bra betyg, hjälper henne göra en hel termins arbete utanför bild och Steff klarar sig mirakulöst lagom till att ta studenten. Så det fanns alltså ett syfte med att Agnes var bra i skolan och det var för att fungera som en jävla Deus Ex Machina. Alltså för helvete. Vilket bra budskap det här slutet har. Hur mycket den fuckar upp så kommer det lösa sig automatiskt av ingen anledning. Skitbra budskap, skitbra film. Eller jag menar serie. Fan, hoppas jag inte kallat det för film i de hela. Så det där var Portkod 1525. Den här säsongen är helt klart en förbättring från den förra. Om jag ska vara helt ärlig så är den faktiskt rätt bra.
Det finns ju ett par riktigt stora problem som strukturen, alla lösa trådar och det antiklimax slutet blir. Men utöver det så är skådespelet väldigt bra, det är välfilmat och det är välklippt. Jag skulle dock säga att det finns en del missad potential. De kunde gjort mycket mer med Hannes och kanske till och med visa hur han försöker förändra sig för att få tillbaka Agnes. Dessutom behöver karaktärerna få konsekvenser för sina handlingar, annars är det inte särskilt spännande att titta på. Både Agnes och Steffs stories handlar om att de ljuger om ganska stora grejer, men de gör nästan inget med det. När det väl kommer fram att de ljugit är reaktionen bara, jaha, det var ju synd. Agnes story är också väldigt mycket svagare än Steffs. Visst, hon har två killar samtidigt och har ljugit om vem hon är, men Steffs mamma har fucking dött och hon kan inte hantera sorgen. Och sätta Agnes story bredvid det får ju hennes killproblem att se ut som ingenting. De kan ju dock försökt få in en kontrast mellan Steff och Agnes, att Agnes inte vill hänga med sin familj och tycker det är jobbigt, medan Steff knappt har någon familj. Om det är så, hade de behövt göra det tydligare och utforska det mycket mer. Så ja, Portkod 1525 har sina brister, men överlag så är det faktiskt rätt så bra. Och Ola har ju ett fint fjäderörhänge, så serien får 10 av 10.